Bra. Jag får inte hypa för folk blir så arg på mig i kommentarerna. Oh my god. Kolla nu. Jag är redo. Gott om folk om. Nej, har vi börjat? Ja. Ja men för fan. Och då kör Arians här, bror. Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny rankad match här på min kanal. Hej Pizzeria Polski. Hej. Det här är ju som jag fick förslaget av en i kommentarsfältet där det stod: du borde köra Whip It Road to Gold. Oh my god. Vi har problem med det där med Road to Gold, kan du för det? Ja. Kolla! Ja, det jag säger här är att de kör aerials här. Ja, det är smurfar. Jag har sett på här. Så. Det, jag fick också en kommentar om att du behöver inte vara så jävla överhypad bara för att du gör mål. Eller bara för att det blir mål. Så att det ska jag försöka att inte bli nu. Åh gud, hjälp mig. Jag kan tycka att de ska vara tysta. Oj. My god. Åh, snyggt där, Polski. Ja, vi har trubbel här. Ja. Nej, du sätter den där. Nej, gör du inte. Oh, fin. Nej, åh nej. Gud, hjälp mig. Han fintar mig där. Vi har problem här nu. Gott folk, vi har troubles. Vi har två smurfar som har grävt in sig i härligheten. Men det är sånt som är livet. Det är sånt man får ta. Ja. Ja. Kör du på den? Ja. Jag fick den ganska gött också, får jag säga. Nej, jag missade den. Det var bra ändå. Blir mål på det. Jag tar det som en assist. Det var en assist. Det var en assist, så jag behöver inte bara ta det som en assist. Det var en assist. Där är det. Jag har ju tränat lite sen sist. Har du det? Nej, det har jag faktiskt inte gjort, men... Ja. Men... jag har spelat en timme kanske. Har du det? Ja. Det är bra ändå. Har du level 10 då? Jag är level 9 nu. Ja, men det är bra. Då blir du level 10 snart. Ja. Men det är Whip It. It was so close. It was so close. Vad hände på 10 då? Då kan du köra ranket. Aha. Alltså, du kan söka på ranket. Bort med Whip It. It's gone. Jag boostar. Och snyggt där. Bra. Åh, jävlar vad snabbt de sköt han. Ja, vi går undan nu. Han är riktigt proffs den. Åh gud, sorry. Det var dåligt. Det var dåligt att han tagit den här boosten här. Ja, det är bra. Han kommer tillbaka nu. Ja, jävlar. Aha, okej. Han kommer tillbaka. Han går in. Nej, kolla du vet. Oj, vad händer där? Ja, jag puttar till någon. Kommer in i mitten här. Snyggt! Självmål, eller ja. Du är bra där, Polski. Han försökte, fuling. My god. Så, nu... jag går in i mål. Gör det. Han är Speedy Gonzales där. Han är livsfarlig. Ja. Bra där. Snyggt där. Ah! Jag är på ner! Skalman! Inte igen. Skalman. Bra då, Whip It! Får jag vara lite hypad för den då? Kan jag få vara det? Kolla nu. Nej, jag trodde att jag touchade den! Jag trodde att jag gjorde en så riktigt fet aerial här. Kolla nu. Kolla nu, jag har fått lära mig att aerial är när man flyger i luften. Kolla nu. Kolla, där kom jag! Det var nästan. Jag tar den här. Får jag vara lite hypad för den då? Får jag vara lite det, Polski? Det tycker jag. Ja, jag säger det. Det är gott om folk om... Det tog ett tag att lära sig. Nu är jag en timme in i spelet och jag är proffs. Nej, kolla, han gör självmål nu. Kolla nu. Kolla, de gör självmål nu, du vet. Vilken miss. Kolla så här. Jag räddar den för dem. Nej. Vi frågade ju i förra... videon om ni ville ha mer utav Rocket League, och
Det var väldigt många som sa ja. Oh, nu är det inte whippet. Rätt in nu. Ah, rätt över, gud. Jag är för dålig på det spelet. I alla fall. Och det var väldigt många som ville ha det. Oh my god. Men jag får inte hypa över målen jag gör, för det har jag läst i kommentarerna. Hypa inte så för mycket över dina mål. Kolla, en bakåtmål då, får man hypa över det? Det är backwards-goal, vet du. Det var väldigt många som sa att ni ville ha mer videos, vilket är jättekul, för det här är ju faktiskt ett ganska kul spel. Snyggt där, Polski! Oh my god. Direkt mål, jag säger då det. Och det är din uppgift i din. Åh! Gud, de puttar på mig här. Oh my god, skärper. Snyggve. Aj, snyggt. Kör bit, in med den nu. Woo! Boja! Gott om folk om. Som sagt, vill ni ha mer utav Rocket League? Lämna en tumme upp. Skriv en liten kommentar. Och idag så ska jag carrya Polski. Det är planen. För jag har tränat hemma nu en hel timme sedan förra matchen. Bra ändå. Det är det som gäller för det här spelet. Träning, träning, träning. Jag har ju fått lite tips i kommentarsfälten också. Typ använd X till exempel. Ja. För att göra lite, snabba svängar. Ja. Jag rekommenderar att binda om den till L1. Men det är ju finare till. Oh bra, vad hände där? Wow, jag är in i deras mål. Ja, jag försökte göra en till. Jag försökte göra en bakåt mål till där. Åh, gud. Är du med i mitten? Ja. Kommer den till dig? Nej! Åh, jävlar. De exploderar dig. Ah, bror! Oh. Nej, jag missade den. Okej. Jag kommer tillbaka. Din bror, det är din. Går de på taket? Åka med mig! Nej! Jag tror jag skulle gå in! Jag tror jag skulle gå in! Fan, nej. Jag går på den då. Mm, kör. Bra. Nej, skärp dig, bil! Jag kommer tillbaka. Och så missar jag den! Jag kommer tillbaka. Nu så, det är din. Bra! Varför lämnade han matchen dock? Snyggt där, Polki! Oh. Vad gör du, Polki? Vad gör du? Skärp dig nu bara, du leker nu, jävla taskig mot han nu. Ta den, vi pittar in. Det är din, bror. Det är min. Din. Jag kan ta den. Du tar. Jag hugger dig för att ta bussen. Ja. Nej, vilken... Åh, gud, sorry. Vilken dålig... Bra. Jag får inte hypa för folk blir så arg på mig i kommentarerna. Jag tycker du ska hypa. Det är bra mål. Åh, jäklar. Den är bra faktiskt. Den är väldigt bra. Ja, jag har ju 45 minuters träning sen förra matchen, så att... 7 av 10 i poäng. 10 av 10? 7 av 10. Den är din, va? Aj! Skålman! Bra, du bara flippa till så. Bara röck till er, du. Röck! Jag tar den. Mm. Aj, gud, hjälp mig. Han tog tillbaka den. Ja, den kommer till dig igen. Ah! Woohoo! Oh my god. Så han gjorde nästan igen där. De är på väggarna och kryper. Nej, vilken miss jag gjorde! Goddammit. Oh! Oh baby. Baby, you know the way! Nej, gud, hjälp mig. Jag gjorde fel. Nej!
Jag tar wicket, kom nu. Och vilken rank tror folk att wicket kommer bli då? Road to gold! Nej, aj, aj, jag boomade mig, what the fuck. Förlorar man all boost då också, eller? Ja, det var. Åh jävlar, vilken miss jag gjorde. Snyggt där, Whippet. Snyggt där, Polski. Snyggt där. Snyggt där. Danke, danke. Frågan är gott om folk om. Tror ni att jag kommer den här road to gold som någon sa i kommentarsfältet? Är det ens möjligt för mig? Tror du att det är möjligt för mig, Polski? Med rätt träning, absolut. Ja. Vad är gold? Är det bra eller dåligt? Eller? Det är... Jag tar den. Okay. Det är guld, platina och sen blir det... Jag tar den, sa jag. Är du med huvudet, eller? Jag tar den, det tar den. Woo! Bra där, Whippet. Nej, vad i helvete! Varför gör jag sådana missar, du vet? Ja? Åh, Whippet. Åh! Oh. Det finns potential, alltså. Det är din också. Åh, baby, I know the way! Vad sa du? Och snyggt mållock. Tack. Miles per hour, jag vet inte, det är 120. 75 miles per hour, ja, det är mycket möjligt. Mm. Är det gånger två? Ja, det är kanske. Nej, det vet jag. Jo, det är ungefär, va? Åh, jävlar! Fan! Nej, vad snett det var! Jag tycker det är skit svårt att köra rakt i det här spelet. Ja, det är... Eller skjuta bollarna rakt, menar jag. Ja, det är svårt. En av de svåraste grejerna man kan göra. Ja, gud, hjälp mig! Vad händer då? Jag vet inte, de tävlar om att få in den i sitt eget mål, tror jag. Det är min boll nu! Det är min boll, skärp er! Åh! Polski! Jävlar! shit. Itch da! Tredje vinsten, let's go! Ska säga. Nu möter vi fan en liga här. Vad är det här? Natch. Och nej, Natch har nu spelat sedan 2016. Det här är inte bra. Skojar du? Fan, vet du det? Oh, han fejkar mig. Bro, det här är allvar nu. Nu får du ta i här. Oh, my fucking god. Jag blev chockad av det där. När man har chockat polska linen, då vet man att man har gjort någonting bra, gott folk. Det var bra då. Ah. Bra hackigt. Bra. Tryck rätt in i hörnet. Nice, är det din? Min? Ja, jag tar den. Du tar. Jag kan backa på boosten. Oh, whip it, för fan! Tro mig, jag har varit lite chockad själv, kan jag säga. Snyggt, snyggt, snyggt. Bra rensning. Kör bara whip it. Åh, oh, no, han bjöd inte dans där. Nej, missade den totalt, kan jag säga. Vi pissar dansa igen. Oh baby, för fan. Baby, I know the way. Det är bra skott, alltså. Och det bumpar också. Oh my god. Det är tystnad nu, för man är så koncentrerad. In i mitten. Ja, jag ber om ursäkt för det. Gott folk! De har kommit över till våran planhalla, vet du. Inte, ge mig chans. Nej, förbannat! Shit! Snyggt. Är det in? In i mitten. Ja, bra, jag är den här! Okej. Okay. Okej. Okay. Jag tar den. Ah! Vad, jag bara bommade mig! Han bommade mig rätt precis in. Vi fick målet, va? Ja, det gjorde vi. Ja, det var sjuk. Han bommade mig där, du vet.
Shit. Kolla. Nej, är det min? Jag tar den. Det är din. Åh, vilken jävla missvipet. Sorry! Vad jag är dum i huvudet. Vilken miss jag gjorde där. Det där var ärligt misstag. Jag ber om ursäkt för det. Men det är helt okej. Nej, det är inte okej. Jag ska inte göra misstag. Men jag gjorde misstag och puttade på honom så han plugg in bollen i mål. Din? Min? Din. Börja inte här nu med mig. Kommer den? Oh. Oj. Och han tog i så han skit ner sig där nästan. Ja, det är okej. Bra. Åh, vilken miss! Jag missar igen. Det är mycket misstag nu. Snyggt. Det är din whippy, det är din. Rätt in nu. Nej, han touchade den innan mig här. Touchy. Jag kommer gå in. Ja. Fan, du vet. Men vad bra det känns att möta någon som faktiskt är bättre än mig. Som kämpar. Ja. Så små grisar. Inte det senaste har vi inte varit kämpare mot dem. Fin. Snyggt där. Han var med på den. Ja. I mitten. Åh, jävlar. Fan, vad är pitt på han? Missa. Jag missar! Förbannat! Mitten, bror. Det är din. Fan också. De var snabba där. Det är min tuppkamp som slog i gräsmattan. Ja. Snyggt. Som du kan göra. Nej, det går in! Går in? Fan också! Shit! Åh nej. Oh no! En minut! Det blev en pinch. Är din? Ja. Ta den. Åh, han missade. Pitt, få till den. Bra träff där. Jag tar den. Ja. Oh my god. Nej, vad gör jag? Är det panik nu? Ja. Det var panik på starpet. Vi måste vinna det här. Fan. Hur fan fick han till att ha andra hållet? Det är ju riktigt bra spelare att spela mot här, känner jag. Bättre än mig i alla fall. Whip it. Nu. Jag måste ta med handskarna nu, bror. Ta bort den här. Förbannat! Åh, nej! Det är som att spela två mot ett för dem, vet du. Nej då. Slut. Tar du den här, eller? Jag slutar trycka ner mig själv. Vi tar det här. In i mitten nu. Bror. Mannen, jag är för fan dum i huvudet. Det är du inte. Sluta trycka ner dig själv nu. Oh my god, vi kommer förlora den här. Aj, shit, karamba. Tid. Ja. GG. Tre vinster och en förlust dock. Gott om folk om. Tre vinster idag. En förlust. Jag fick ändå till några roliga saker. Några. Det har hänt lite sen min förra match, kan jag tycka. Det tycker jag också. Eller hur? Sen förra videon. Så 75% win ratio idag i alla fall. Det är alltid någonting. Oh ja. Gott om folk om. Vad sa du?
Det är jättebra. Ja. Jag ser tydlig förbättring. Ja, Road to Gold är inte helt omöjligt. Skönt att höra. Road to Gold it is. Gott om folk, om vill se mer av det här, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Skriv lite kommentar. Vad tycker ni? Vad ska tänka på? Skit i det. Det är jättemånga proffs ute. Jag vet. Okej. Gott om folk, om vi ses i nästa video här på kanalen. Glöm inte att kika in Polskis kanal. Länk i beskrivningen. Så ses vi helt enkelt där. Och här. Ha det gött. Ha det bra. Hej då.